ville ju då berätta om mitt yrkesliv och hur jag, hur man tänker om man nu håller på med sånt där och hur man påverkas som människa, ja, och så där. Jag har alltid funderat över att jag har ju sett en del mindre trevliga grejer genom åren. Och jag har aldrig varit så där påverkad i situationen, va? Då har jag naturligtvis undrat över det. Det var en gång faktiskt som jag gick därifrån när jag skulle göra något för att det blev för mycket. Och det var inte så jävla märkvärdigt i sig. Det var vid bårhuset i Moskva en sommardag. För mitt i alla, vi stod där ute på gårdplan, det kom döingar hela tiden. Och vi var där, det var Guillaume och vi var där för att få tag i något lämpligt mordoffer. Det här är skiftet mellan Sovjetunionens fall och det nya Ryssland. Då man i västvärlden hade en föreställning om gangster hade tagit över. Så där folk dog som flugor. Och jag stod där ute på gårdsplanen, solen steker, var det så där 30 grader i skuggan. Och i hopp om att hitta ett mordoffer. Men det dyker aldrig upp något mordoffer den där förmiddagen. Och samtidigt så började jag dra ihop sig mot lunch. Och då använde jag ett gatukök som slås upp så där 20 meter från alla lik. Så är en tomte som började duka upp ett sådant där gatukök. Han har en kärra. Och steka korv och värma upp piroger och sådär. Det kommer en kö med skolbarn och kontorsanställda. Och ett par polis och börjar stå där nere och smaska is. Och där står jag och drar ihop om att hitta ett mordoffer. 20 meter därifrån. Och det är när du plötsligt på det där viset ser livet och döden samtidigt. Va? Då blir det knepigt. Men det är den enda gången jag kan komma på. Alltså. Och då tänkte jag, vad fan håller du på med? Det här går inte. Va? Så då åkte jag därifrån. Åkte till hotellet. Tog ett järn och somnade. Framgång föder framgång och sådär. Och alla böcker jag har skrivit faktiskt, de har ju legat överst på topplistan. Och då förstår jag att det gör andra författare förbannade. Om jag hade tagit författarskapet på allvar så tror jag faktiskt att det hade kunnat bli, ja, till att börja med, betydligt bättre författare än vad jag är. Och jag hade naturligtvis inte skrivit om brott, va, utan jag har skrivit om andra saker. Om det nu var författarskapet som hade intresserat mig. Problemet är att det är ju inte det, va. Utan det blir något som jag just halkar in på. Men visst, på samma sätt med mästerdetektivandet. Det hade nog mått bra ibland av att jag inte hade suttit med och pillat med en roman samtidigt. Ja, jag jobbar väldigt mycket faktiskt. Jag skriver väldigt mycket. Det är ytterst få här i landet som har skrivit så mycket text som jag. Och det är två delar i den då. Dels så finns det den här vetenskapliga texten. Där jag skriver närmare 20-talet böcker och rapporter. Kriminalpolitiska utredningar, kriminologiska undersökningar. Och sen har vi den där skönlitterära sidan. Ett dussin romaner, två självbiografier. Gustav Skrabb plus den här. Och sedan lite så här blandat. Alltifrån en kokbok ihop med Jan Guillou. Leif Mannerström till några sådana där grabbböcker liksom. Stora matchboken och sånt där. Det var ju mest på kul. Men totalt, jag har skrivit 37 böcker som har kommit ut. Och sen har jag skickat 4 i papperstuggen av olika skäl. Så det är 41. Sen har jag skrivit närmare 1000 artiklar i tidningen. Och 100 timmar ungefär film och tv, ja. Ja, de böckerna är utgivna totalt på 55 språk tror jag, om man tar allihopa det. Det är ju inte konsistent, va, men allt ifrån mandarin till hebreiska och engelska och tyska och franska, alla de där vanliga språk. Men det där med författarskapet halkar jag ju in på ett bananskal som andra för säkert skulle ha lagt ut åt mig. Och det är samma med Geijer-affären, ja. För då får jag ju sparken från polisen. Och då måste jag hitta ett annat sätt att försörja mig. Och det är 1977 på hösten. Och grisfesten kom ju ut sedan 78. Och min förläggare, han lovade och försäkrade att sådana där böcker, de sålde aldrig. Så att det väntade ändå en tillvaro i fattigdom. På den punkten hade han väldigt fel faktiskt. Om jag ser till mina sammantagna inkomster under mitt liv, då, yrkesliv, så
ungefär 99% av det jag tjänat, det jag tjänat på att skriva romaner och film och tv-serier. Och 1% utan att vara dåligt betalt, så har jag tjänat 1% på själva jobbet. I och med att grisfesten kommer, och jag är då drygt 30 år gammal, så har jag ju varit ekonomiskt oberoende i den vardagliga meningen. Inte så att jag har varit rik och sådär, men jag har inte behövt be någon om något. Och jag har varit fri att kunna be folk fara åt helvete om jag inte uppskattar dem och deras synpunkt. Men sen har det rullat på mer slentrianmässigt. Jag skulle ha ägnat mig antingen åt det ena eller det andra. Och då hade det blivit bättre. Oavsett om jag pratar författarskap eller detektivande. Jag hade blivit en bättre mästerdetektiv om jag hade gett fan i att dela hjärta och huvud med författaren och tvärtom. Så är det. Och det stör mig lite faktiskt. Hade jag kunnat välja fritt så hade jag blivit mästerdetektiv, ja. På heltid. 100%. Men nu blev jag författare till väsentliga del. Den här boken jag skriver, den heter Professor Ville Vingmutter, mästerdetektiv. Professor Ville Vingmutter, det var ett öknamn som jag fick när jag började skolan. Professor för att jag var den enda klassen som kunde läsa. Så det var en ganska enkel åter för att bli professor. Och sen så heter jag ju Ville, och det är Ville då. Och sen hade jag väldigt utstående öron. Ungefär som en sån där vingmutter som man har när man luftar element. Så då blev det Professor Ville Vingmutter. Men det var inga onda avsikter med det, tror jag. Det var inte så att de försökte mobba mig och sånt. Sen var jag ganska liten och sådär, och lite kufig. Och det visste de andra ungarna, visste ju att det var ju så professorer var. Ungefär så. Och den här boken, den handlar om mitt yrkesliv som brottsforskare. Jag hade ju ända sedan jag var liten hade jag en ambition om att jag skulle bli mästerdetektiv då, som Kalle Blomqvist. Men sådana där idéer har ju barn. Barn har ju det. Och sen blir de, växer de upp, och så blir de som alla andra rörmokare eller tandläkare och sådär. Men i mitt fall så blev jag ju aldrig stor på det viset då. Ville Vingmutter kommer naturligtvis att sälja ungefär som Gustav Skrav. Gustav Skrav då har ju sålt närmare 500 000 i Sverige. Vilket är mycket för en biografi. Eller det finns bara en bok, en biografi som klår den, och det är Zlatans självbiografi. Och så kommer det att bli med Ville Vingmutter också. Och det, jag känner att det kommer att bli så, för det brukar bli så. Livet är liksom inte lagom, va? Går det bra så då går det ännu bättre i regel, och tvärtom. Och just mitt författarskap har ju gått väldigt bra. Och det förstår jag att riktiga författare då, som inte håller på med att skriva om brott och sådär, och som inte säljer några böcker, de blir tokiga, va. Det känns inget bra för dem. De tycker att det är en sån där jävla turist inom författarskap. Som dessutom skriver deckare, vilket är skamligt för en seriös författare. Det ska inte gå så bra för dem. Okej, men nu har jag ju gjort det, va? och det är ju faktiskt inget som jag hittar på eller önskat mig eller drömt. Utan det är ju ett empiriskt faktum, som man säger inom vetenskap. Att alla de där romanerna jag skrivit, de har hamnat överst på topplistorna. Och det finns faktiskt ingen annan svensk författare som har lyckats med det, va? Utan där är jag ensam. Så något måste ju finnas där som tilltalar läsarna. Jag kom ju ganska tidigt in i polisen och började jobba där. Det är redan slutet på 60-talet. Men behovet av mästerdetektiver där var ju... Det var ganska obefintligt enligt vad de tyckte. Man hade de där gamla snutarna och tyckte väl att man rädde sig gott med dem och sådär. Så ville man inte krångla till det med mer vetenskapliga förhållningssätt, så att säga. Ja, jag har gjort ovanliga saker för att vara kriminolog. En gång rekryterade jag en HOA-medlem som ville hoppa av. Och det tror jag är den enda kriminolog i världen som har gjort faktiskt.
Det var mycket hemligt alltihop. Och för han var ju under akut dödsfara de där timmarna. Men det gick väldigt smärtfritt. Och poliserna var ju onekligen lite imponerade. Och det var ingen av dem själva som hade lyckats med den bravaden. Och lite annat konstigt har jag hållit på med. Men jag har alltid varit svag för att göra olika konstiga saker, även i samband med brottsutredning. Jag kan hamna i djupa grubblerier över offrets märkliga val av skor med tanke på vad offret håller på med den där dagen som hon blir mördad. Hon står och putsar fönster nämligen, och de skor hon har på sig när hon slås ihjäl, det är sådana där pumps med hög klack. Och så. Jag är ingen mästare på att putsa fönster, men jag får för mig att det är ett ovanligt skoval. Det måste ha hänt någonting där mellan fönsterputsningen och mordet som fått den att byta skor. Och då blir det plötsligt intressant, va? Det är en ganska begränsad skar. Och det är klart att det är en person som hon känner. Hon är sådär norrländsk. Det kommer någon till gården och så ser hon, jaha, det är ju han. Och sen ska han då träffa hennes skar. Och då, hon avbryter fönsterputsningen efter en lämplig tidsrymd och så sätter hon på sig sina finskor och går ut för att fråga om de vill ha en kopp kaffe. Och då har den här besökaren just slagit ihjäl hennes kar, så att, och sen fortsätter han att slå ihjäl henne. Och när jag berättade det för poliserna så de såg ju jävligt svårmodiga ut, kommer jag ihåg. De hade lite knepigt med att greppa värdet. Ja, ett annat sånt där mord, det är mycket gammalt och det var preskriberat redan när jag satte igång med. Det var ett mord 1970 i Södertälje, ett nästan världsberömt fall. Mordet på Ulla Höglund, en hemmafru i 30-årsåldern som blev mördad sommaren 1970. Nej, hon skulle den där kvällen då hon blev mördad, karen hennes, han går på någon tyska kurs. Så hon lämnar honom där och så ska hon träffa sin syster och sådär. Det är ganska dåligt väder, det är juni. Men det är kallt och lite blåsigt. Det där fallet har alltid stört mig, för jag får för mig att den där, det är maken som då blir, han pekas ut som den skyldig. Och när han så småningom blir frikänd så läggs det ner. Men jag har alltid tyckt att det där verkar lite konstigt. Han verkar nog väldigt så där svårfångad som gärningsman. Så, men då åker jag till Södertälje så småningom. Det visar sig att hennes kläder ligger ju kvar där i någon låda i källan. Och då sitter jag där på polishuset. Och jag minns att det var så här knackigt väder och så där med snöglopp och grejer. Och så tog jag upp de där påsarna och så hittade jag då hennes trosor. Som hon hade på sig. Och då tänkte jag, det finns bara en förklaring till det här. Att hon har skaffat sin älskare. Och att det är han som har slagit ihjäl. Det var liksom fel kläder med tanke på vädret. Och vädret visste hon ju om. Hon har gjort en massa andra grejer också som indikerar förekomsten av en okänd man i sammanhanget. Dels har jag ju faktiskt en betydande erfarenhet av själva sakfrågan. Så att jag i den meningen så är jag ju väl förberedd för att uttala mig om sådana där ärenden som inte är uppklarade. Där man inte har facit. Och i 8 fall av 10 så har jag ju då rätt, va. Och ibland har jag fel och då brukar jag trösta mig med då. För att jag har inga problem att ha fel nämligen. Det bästa sättet att lära sig något nytt är att du har fel, va. Så att det gör mig närmast lite upprymd. Men grejen är den att även när jag har fel, va, då beror det på att jag resonerat helt rätt. I palmutredningen, om vi ska ta den biten, så finns det faktiskt betydligt fler än 10 000 olika individer som under olika skeden har utpekats som Palmes mördare. Och utan att ha något särskilt med varandra att göra. Och hur är det de då? Ja, jo, för fan. De ter sig väl lovande nog, va? Konstiga personer, enkelt uttryck, som inte gillar Palme. Men hade de med saken att göra? Nej, högst sannolikt inte. Palme är kört. Beroende på att den förundersökningen, det är världens största polisiära förundersökning. Räknat i antal sidor. Det är större än mordet på Kennedy och Lockerbie-attentatet.
Och när man, och går man in i det förundersökningsmaterialet, då är sannolikheten för att de sidor man läser, det är närmast 100% sannolikhet för att de inte har med saken att göra. Och om vi skulle få facit i det ärendet, då skulle det visa sig att 99,9% av allt som ligger där, långt mer än 1 miljon textsidor, det har inte med målet att göra. Och i det läget så då försvinner fascinationen. Det är ju en gammal sån där snuttröst. Man säger så här, man misslyckas med ett ärende, så säger man så här, att jo, men han finns där i pappren, va. Och det gjorde ett djupt intryck på mig i början, kommer jag ihåg. Så, och då tänkte jag, ja, snutarna gick bet, men jag har ju en annan mental kapacitet, så det är klart jag hittar honom om han finns där, va. Men det är ju inte så enkelt, va. Den senaste aktuella nu är en så kallad Skandiaman. Han är en av de som tidigast är med i den här utredningen. Och så blir han intressant då, drygt 30 år senare, va. Och dessutom har åklagaren, han har gått ut och sagt att nu, det här fixar vi, nu kommer vi att fixa det här. Vad är det som får man att tro att jag inte tror? Jag tror inte på honom. Bland annat ett skäl är ju då att Skandiamannen är död sedan snart 20 år. Och det är aldrig något bra, va. Men visst, det är med viss spänning som jag ser fram emot den här utlovade upplösningen. Nu om man ska ändå, man börjar bli ganska gammal så här också. Och då blir det mer, man försöker göra så här bokslut på sitt liv. Och det är väl så då att om det är något som jag irriteras över, så är det den där dubbelrollen. Jag ville ju bli mästerdetektiv, det var min livsdröm och min stora ambition. Och sen så visade det sig att jag även blev författare. Och det var inte avsikten från början, utan det hamnade jag bara i. Och varken författaren eller mästerdetektiven mådde väl... Den där samvaron gagnade de inte. Så att det hade varit bättre om jag hade koncentrerat mig på det ena eller det andra. Då hade jag blivit en bättre mästerdetektiv eller en bättre författare.